na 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 na, yeah. Ey, can't see ma, no problema, ha skjuter vart du pekar. Ey, ja, can't see ma, no problema, ja ni fattar vad vi menar. Ey, can't see ma, no problema, ha skjuter vart du pekar. Ey, ja, can't see ma, no problema, ja ni fattar vad vi menar. Först i vänster, sen höger, sen göra mål. Han har spelat i Östersund och Watford. Han är snabb och har tyngdpunkter väldigt lågt. Han kan ta sig framåt i alla spår. Han är inte den man vill se på plan. Alla vet att han kommer att rädda dem. Han är stor men är snabb som en leopard. Han är den som alla barnen i stan vill vara. Ken, vi har följt dig sen vi var barn. Sema, du är bäst i ditt hemmalag. Flyger fram, du vet att du kan flyga, va? Du var bra redan i lilla Sylvia. I Italien, vi vill ju vara som du. I vårt landslag, vi vill ju se dig nu. I våra ögon är du den som får oss le. I våra ögon är du den som ger oss mer. Ey, can't see ma, no problema, han skjuter vart du pekar. Ey, ja, can't see ma, no problema, ja ni fattar vad vi menar. Ey, can't see ma, no problema, han skjuter vart du pekar. Ey, ja, can't see ma, no problema, ja ni fattar vad vi menar. Passar Isak och får bollen framför mål. Chippar målvakten och det blir golasså. Känner på mig att Ken kommer bli en star. Vinna Ballon d'Or, det är ju självklart. Det är ingenting att snacka om. När man packar på FIFA vill man köra igång. Han har pace, han har allt som behövs idag. Hoppas att han hör detta och blir glad. Ey, can't see ma, no problema, han skjuter vart du pekar. Ey, ja, can't see ma, no problema, ja ni fattar vad vi menar. Ey, can't see ma, no problema, han skjuter vart du pekar. Ey, ja, can't see ma, no problema, ja ni fattar vad vi menar. Ey, can't see ma, no problema, han skjuter vart du pekar. Ey, ja, can't see ma, no problema, ja ni fattar vad vi menar. Ey, can't see ma, no problema, han skjuter vart du pekar. Ey, ja, can't see ma, no problema, ja ni fattar vad vi menar.